Ja, grattis Jenny till veckans extrapriströja och välkommen veckans tävlande Jonas Kentoft, 9 år från Näsåker. Var ligger det någonstans? Det ligger 4,5 mil från Sollefteå. I Ångermanland. Tyckte du att Jenny var bra att spela pingis i början där? Usel. Usel? Ja. Hur är du att spela pingis då? Ja, bra. Bättre än vi? Ja, jag tror det nästan. Men det är någon annan idrott du håller på med mest? Ja, fotboll. Och laget heter? Parma. Parma, precis som det italienska proffslaget. Varför heter ni det? Jo, för att det är en spelare som heter Mats. Han fyller en dag före Thomas Brolin. Fyller år? Jaha. Det är Thomas om att ni heter Parma, tror du? Antagligen inte. Ni får tala om det för honom. Ha, du spelar inte bara fotboll, du spelar flöjt också. Brukar du öva ofta? Nu får du vara ärlig igen. Ibland. Ibland. Men du får spela en låt för oss då, får vi höra hur det låter. Vad ska du spela? Köpa en kabel. Det är en klassiker, får höra då. Strålande. Ren och fin ton får du. Det är inte så lätt det är en sån där. Jo. Hopp. Tycker jag alltså. Men du verkar tycka det mesta är lätt. Tror du att du kommer tycka det är lätt med frågorna? Ja. Du har övat lite. Du har fått vara uppe på kvällarna och titta på Sportnytt. Ska vi köra igång? Vi gör det. Hörru du, då vill jag till börja med veta vilket lag leder fotbollsallsvenskan efter 5 omgångar. Det är det lag som också är svenska mästare. Det var ju lätt. Då får han jordgubbe. Nej, jag skojar. Där får du. Tack. Ja, igår i Istanbul i Turkiet så fick Sverige en Europamästare. Han heter Jörgen Olsson och han vann 90-kilosklassen i den här idrotten. Men vad är det för idrott då? Brottning, grekisk-romisk. Fantastiskt. Du kan till och med vilken stil det är. 2 bollar har du och då ska du titta på tv-monitorn där så ser du 4 stycken duktiga och bekanta svenska idrottsmän och en kvinna. Nu vill vi veta så här. En av de här håller inte på med en lagidrott utan med en individuell idrott. Vet du vilket nummer den personen har som inte håller på med en lagidrott? 4. Det är rätt. Ska vi se vilka det är också? Det är Tommy Söderström, Magnus Andersson och Thomas Brolin och Pernilla Wibe. Ja visst. Ishockey, handboll, fotboll och alpin skidåkning. Hörru, du kan ju allt. Du rensar ju fruktfatet. Ja. Då slutar vi med en pingisfråga. Kan ett set i pingis sluta oavgjort? Nej. Nej. Oj, oj, oj. Många bollar. Ska vi gå ner och spela lite golf då? Vad tänker du satsa på först? Jag tar ryggsäcken. Du tar ryggsäcken och det gjorde du. Nu då? Cykeln går han på direkt. Oh! Mycket närmare kan man inte komma. Vad kör du nu? Jag ska ta bort den där bollen. Oj, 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 oj. En chans kvar. Mm. Nej. Det blev ingen cykel, men det blev en fotboll istället. Då ska vi se här. Ska vi plocka fram lite priser åt dig här. Du kan ta dem själv där. Ryggsäck och fotboll. Tjusigt, Jonas. Va? Var väl bra, även om det inte blev någon cykel. Hörru, du berättade för mig lite grann om kapsyler också. Samlar du på det? Ja. Berätta. Hur många har du? Runt 120. Olika? Oj, hur ser den finast ut? Ja, den är en som heter California. Den är liksom som en... raket som smäller. Så, men det är gult. Så står det, och så är det USA:s gans, då så är det USA:s flagga. Jaha. Och så står California. Den är snyggast. Okej. Okay. Du nöjer dig inte förrän du har många flera kapsyler, förstår jag. Nej, härligt. Ja, kul att ha dig här. Nu har vi 2 lilla program kvar före sommarlovet och i dem kommer vi inte ha någon tävlande här. Däremot så kommer vi att dela ut fler tröjor än vanligt.
10 stycken av er som kan svara på den här frågan får varsin lilla tröja. Vi vill ha namnet på en idrott.